Hej på er och välkomna till en ny video. Men Carl, nu får du lugna dig. Jag har Carl med mig idag. Hallå. För att vi ska prova en massa julnyheter i snacks och godisväg. Så igår var vi och hittade alltså jättemycket grejer egentligen. Och det finns säkert ännu mer. Men vi tog det vi såg och vi ska nu helt enkelt ha och prova det. Let's eat. Så let's eat! Har du någonting här som du känner att det här vill jag på? Ni har knappt sett grejerna. Nej, vi har ju lite såhär åt kakor och sånt. Sen så har vi lite choklad och lite godis. Jag vill börja och dricka. Och glass också ju. Plopp. Så first out har vi plopp med juleskum. Det låter ganska äckligt tycker jag. Tycker du? Ja, jag tycker det låter lite otäckt. Jag älskar ju skumtomtar. Alltså skumtomtar, det är mitt liksom favoritgodis. Men jag är rädd att det ska kännas konstigt i typ en sån här geléform, typ så här kladdform. Och det luktar... Oj, det luktar verkligen juleskum. Okej, du får vänta på mig. Vänta på mig! Jag ska bara lukta. Det luktar kladd. Alfons. Så att det är kladdig. Ändå! Ja, fast det är typ gott med... Nej. Gillar den inte? Det är för... Jag tyckte typ den var lite rolig. Den var alldeles för söt. Visst, det skulle choklad vara det kanske. Jag tyckte faktiskt om den. Alltså såhär, för liksom the season. Är lite kul. Alltså typ ha den uppbryten i en skål på julafton. Du kan inte smälla en sån där själv. Nej. Det kan man ju. Men alltså ta en så på julafton. Det tyckte jag faktiskt var lite trevligt. Men det är ingenting som man bara, åh jag måste ha det hela året. Nej. Så är det ju inte. Men det kan ju vara kul att ha något nytt på julfika-bordet, liksom. Oh shit, nu måste jag dricka. Redan? Ska vi smälla den nu då? Ja, nu smäller vi den här. Men Alfons! Hej hej. Han ja, så vi har en dricka. Det fanns 3 stycken varianter, men vi hittade bara en. Och detta är i alla fall... Juleskum, eller vad juleskum, skumtomte. Det fanns också i typ så här något med saffran och jag vet inte vad 17, men vi hittade bara en. Så det vad är det här än? Det... En läsk. Det står att den är alkoholfri, ja. Men... Ja, men alltså det är en läsk. Skumtomte. Oh, den här luktar. Varför luktar den? Den luktar jättekonstigt. Men nej, usch. Den var äcklig. Den smakar... Ja, det är typ ingen kolsyra i. Nej. Nej, den var inte god. Den var inte god. Den luktar också jättemärkligt. Ja, det gör den. Vad är den ska smaka? Skumtomte. Den smakar inte skumtomte. Nej. Den smakar van. Den var äcklig. Nej. Men det är det vi får ha och skälla ner mig idag, helt enkelt. Ja, den var... Ska man rata det här, eller? Vi är bara gott eller inte gott. Gott. Ja, inte gott. God. God. Nu tycker jag vi kör någon sån här. Ja. Detta är från Göteborgs Kex. Det är pepparkakskulor som är chokladdoppade. Det lät faktiskt gott. Tänk att ha det en liten skål. Jag som gillar skålar. Kan jag utnyttja dem. Har du varit på Göteborgs Kexfabrik eller? Nej, för det har jag! För man kan köpa kakor precis där. En liten kula så. Lite pepparkakor. Ja, det är den färdiga. Jo, den här tycker jag om. Lite konstig konsistens kan jag tycka. Var det din kaka? Och choklad? Jag tyckte om den. Kul. Pepparkaka. God. Ja, inte jättegod men god. Ja, inte jättegod men den var den, god. Den är godkänd, så att säga. Ja, men inte den mer är... än det. Det är lite inte roligt VG. Så. Eller vad är det? Nu har man inte sånt längre. Men du har egentligen ingenting att komma med, för Carl gillar ju de här äckliga gröna gelébollarna. Det är ju... Har du snackat om jul... Ja. Ja, vad heter de? De är ju svingorna. Nej. Jo, det är nice. Det är så gubbigt det kan komma. Ja, men det är nice. Ja, ska vi ta mina äckliga gröna bollar? Ja, nu bollar när vi pratar om den då. Vill du visa de upp där den? Gröna bollar. Men du får ju hålla den framför kameran. Så. Det är de där gröna äckliga bollarna. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Den som heter... Gröna kulor. Gröna kulor, ja. Oh, vi ser dem skymta här. Kolla där är de. Och lurar. Gott.
smak faktiskt då. Mm. Alltså man känner inte av dem så mycket. Det är väl tur för mig. Smakar ju päron. Mm, det gör den faktiskt. Det är ju för att det är smak på päron. Mm, men alltså jag har... när chokladen är smält, då är det bara de här kula klumparna. Nej. Nej. Alltså den var... nej, kanske inte. Den var på också handla bara på godkänt, precis som ploppen. Nej, den där var underkänd. Nej. Så, jo. Nej, den var ju ändå godkänd. Nej. För mig var den godkänd. Mm, kul för dig. Mm. Nu vill jag köra... den här. Alltså jag fattar inte varför de envisas med att ha olika juleskum. För ingen är god. Utöver originalet. Det är den här cola-varianten nu då. Så vi får se. Mm-hmm. I och för sig. Men inget slår originalet. Nej, det är det. Ingenting slår i original. Men skumtomtan. Att ha det en blandning är väl lite kul. Ja. Det funkar. Det här funkar. Att man kan ta varannan typ. Mm. Det hade funkat faktiskt. Mm, det är ändå lite kul. Nej, den var bra, men inte ingenting slår originalet. Men godkänd. Mm. De här är jag väldigt nyfiken på. Detta är då, de heter snöbollar. Jag antar att, ja, det är nog alltså typ en delikatoboll fast med vit choklad runt och det smakar pepparkaka tror jag. Inuti. Så det låter faktiskt gott. Jag älskar ju delikatobollar. Mm. Och de är typ sura. Det smakar ju pepparkaka. Mm. Jag vet inte. Varför är de sura? Jag fattar inte. Vart får du sur typ då? Hur mår dina smaklökar? Alltså jag är inte lika glad som jag trodde jag skulle vara över de här. Jag hade men det, också typ, det går att äta en sån här sån är typ barn. Nej, tack. Och smakar verkligen ja, det pepparkaka. De alltså, det är ju verkligen som att äta typ pepparkaksdeg. Ja. Gillar man kaffe? Ja, precis. Då hade man kunnat ha en till. Men jag dricker inte kaffe så jag kommer inte äta de här igen. Väldigt mycket socker var det. Mm, väldigt men, sockriga. Men, ja. Bra pepparkaksmak. De är inte äckliga. Nej, vi godkänner dem då. Ja, de är godkända. Godkända. Ska vi ta de här med? Du kan ju inte äta de här. Nej, men jag kunde inte äta dem förr heller. Eller är det mjöl i dem? Det vet jag inte. De här kan du definitivt äta. Jag kan äta en halv, då dör jag inte i alla fall. Men du måste ju visa vad det är. Jaha. Vad är du för youtuber? Hallå? Här har vi dem. Detta är då Annas äppelpaj. Pepparkaka med äppelpajsmak. Mm. Limited edition. Wow. Wow, men det är allt det här man är. Den var faktiskt rätt nice. Ja. Det är när man har tryckt i sig en hel låda. Eller typ den 23 december. Man har redan smält i sig två lådor vanliga pepparkakor. Mm. Vad nice att ha en sån här. Jo. Så jag bryter av lite vanlig pepparkaksmak. Mm. Faktiskt. Mm, jo, men de är nog godkänd. Eller vill du vara med här? Men du får inte det. Mm. Vad sa vi? Godkänd. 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 Absolut godkänd. Mm. Ska vi köpa den här nu, eller? Ja. Detta är Dumle Fudge. Jag har inte jättebra koll på ens vad fudge är. Vänta, jag ska hämta något annat att dricka. Ja, det var riktigt äckligt. Jag är inte jätteförtjust i fudge. Riktigt. Det är inte min grej. Det är också bara en socker... bomb. Bara knastra socker. Men de ser ut så här då. Som en vanlig Dumle. Jag kommer inte ta med det här. Om inte de betalar mig. Det ser jag inte fram. Det låter ju läskigt. Mm. Men smakar den ungefär. Oj. Nej. Varför skulle man vilja köpa det här för? För original. Nej, jag fattar inte heller det. Jo, det är ju lite mer fudge. Lite annan konsistens
än det här sega. Men det är inte gott. Kolan. Nej. Ja, det är för mycket av. Den var för sockrig och med chokladen. Nej, den vill jag inte ha igen faktiskt. Nej, köp originalet. Originalet är så bra redan som det är. Mm. Ska vi köra glass? Ja, emellan. Du vill ha någonting. Ja, jag hämtar. 2022. Tomteglass. Pepparkakshus heter den. Så jag vet inte. Det ser ut att vara smartis i. Ja, det är nog lite smartis. Lite pepparkaksdeg. Mm. Jag fattar vad trött man kommer att vara på pepparkaka. Mm. Jag känner redan när julen har inte ens börjat. Nej. Och du var julig idag. Ja, dagen tära. Du får öppna. Du själv då. Du... Jag är vit som you snö. You failed the assignment. Jag är vit som snö. Both in face and on shirt. Yes. Okej. Okay. Ja, men det är smart i sig. Här, kolla. Ska du gräva upp en sån? Ja. Det är smart i sig. Wow. Du är som en treåring som ser smart i sig. Oh. Alltså jag är redan trött på pepparkaka. Den här smakade verkligen pepparkaksdeg. Det gjorde den verkligen. Det här var nog den bästa pepparkakssmaken idag. Men det var inte som glass. Nej. Nej. Det går inte ihop med glass. Nej. Jag är ju en sån där som inte vill ha bitar heller i min glass. Va? Egentligen. Ja men typ alla såna glassar som har. Jag vill ha ren glass liksom. Nej, det ska vara bitar. Smartisglass vill jag ha. Nej, den där var inte nice. Jag tyckte inte det här. Nej. Den kommer ju liksom förtina i våran kyl. Ja. Ingen kommer ju röra den. Det var någon samma som vill ha den kan ni hämta den. Men alltså så har det varit med alla de här tomteglassarna och sånt som vi har varit. Vi får skänka den till mamma. Då. Polly. Har kommit hit med en. Winter edition. Och här står det faktiskt. Ännu mer pepparkaka. Jag kommer skita i talet som har pepparkaka. Pepparkaka, clementin och julkola. Den här kan vara god tror jag. Clementin den är bra. Låter ju gott. Det är bra skit. Cloetta är bra skit. Det ja, borde vara den där. Vi kan vara där då. Det var den där clementin. Oh, det kan... Mm. Och här är det då. Chili. Du är inte lika övertygad med det. Ja, den var... Den var god. God men inte jättegod. Här har vi verkligen. Jag älskar Polly. Den här påsen gillar jag. Den vill jag ha på jul. Så Tove sämt om du ser den här. Den var bra. Men ska vi smaka pepparkaka med den? Nej, måste vi. Jo, det måste vi. Den kanske är jätteäcklig pepparkaka. Det är ju gott ändå, det bryter ju av lite. Mm. Jag tycker typ att pepparkakan passade bättre och med mörkblad. Ja, ja. Men då blir det inte så sött. Mm. Ja, det är ju sött fortfarande, det blir en annan bryter av. Men det är ingenting här som vi än har ätit som är riktigt, så, wow, riktigt nice. Wow, det är så gott! Nej, faktiskt inte. Det är det faktiskt inte. Inte för mig. Vad vi är negativa. Oh. Tråkiga men det är, människor. Det är bara en smak, det är bara pepparkaka. Det är verkligen det. Men den clementinen, det bröt av. Det gjorde mig lite lycklig i skären. Och till sist så har vi Marabou. Och detta är deras äppel och kanel. Så det blir väl spännande då. Mm, det är ingen pepparkaka så jag... Nej men kan... Ja, det är för sig, det är en kanel är ju svingott. För vad är pepparkaka? Är det kardemumma? Jag tror kan det. Kan nog vara. Jag tror det. Mm. Nej. Nej, det smakar parfym. Men det smakar också bara jättemycket äppel. Nej. No. Den var jätteäcklig tycker jag. Det här är riktigt. Ja, men det här är en riktig sån här gubbchoklad. Ja, din pappa kanske gillar den. Ja. Nej, den var inte heller god. Den var inte ens godkänd för mig. Usch, alltså den var jätteilla. Nej, den var inte ens godkänd för mig. Nej, den var verkligen underkänd. Usch. Vad kul att så här avsluta på botten. Mm. Verkligen. Det var allt eller? Det var allt. Mm. Vad ska vi säga är topp tre? Vilken pallplats så? Det spelar ingen roll. Vilken är två då? Den är två. Nej, den här är två. Ja, skitsamma. Ja, men de var bra. De var bra. Resten var nja. Det här är någon fjärdplats.
De kommer precis utanför Pallplatt. Tyvärr, juleskor. Fast då tycker jag typ att den var bättre än Ploppa. Ni väntar ett år till, tills ni ser mig igen. Om ni tyckte om den här videon när vi provade julsnacks, ta jättegärna och tryck en tummen upp. Och ifall ni vill ha fler julsnacks, nej, fler snacksvideos med Carl. Då kommer jag och ställer upp. Så fort det äts så kommer jag. Ja, men det är ändå bara, vi borde göra en mukbang du och jag. Ärligt. Vad ska vi mukbanga om då? Vi pratar och ställer frågor om oss och vad. Jaha. Ja, skitsamma. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå. Hejdå.